Men alltså, det enda jag säger är att det är fint väder idag. Och jag förstår inte varför vi ska stå på den här parkeringen och steka. Vi ska kunna vara på beachen och käka mjukglass. Ja, men åk dit då istället. Ja, du har ju en karta där i pärmen. Jag har ju sett att du har det. Men vi kan komma igen. Vi kommer tillbaka om en timme och göra det då. Det är väl inga konstigheter. Jo, Pelle. Det blir väldigt konstigt. Ja, med tanke på att jag bokade möte med de här människorna för en månad sedan. De vet att vi kommer och de väntar på oss. Vadå, så de har väntat en månad? Då kan de fan vänta en timme till. Masse, vill du ha mjukglass? Va? Visst vill du ha mjukglass? Ja. Ja, där ser du. Två mot en. Vi skiter i det här nu. Ja, men vi gör den här intervjun nu och sen äter vi mjukglass. Funkar det, Masse? Är det okej? Ja då, låter bra. Toppen. Två mot en. Hoppsan. Jag fattar inte vitsen. Jag förstår inte varför vi är här. Jag fattar inte. Det kommer bli värdelöst. Du, det här företaget har funnits i 5 generationer. Det är kommunens äldsta företag och det finns inget liknande i hela Sverige. Ja, folk vill se det här. Jag skiter i det. Vi kör. Vart är micken? Framsätet. Men jag lovar er. Jag vet hur de här småstadsmänniskorna fungerar alltså. Och det kommer bli helt värdelöst. Alltså de har bott i den här kåken i 500 år. Fattar du hur tråkigt liv man har då? Vad? Hej. Ja, och sen så blev vi ju tvungna att ställa in den här intervjun. Ja, det är verkligen jättetråkigt. Ja, nej, absolut inte. Alltså visste du om att han hade en dotter? Ja. Visste du det? Ja, jag visste inte du. Jag hade trott att det skulle vara en kille. Mm. Farsan som lämnar över till sonen, den prylen. Jo. Ja, jag förstår. Okej. Okay. Fan. Vi hörs. På ett sätt är det rätt coolt ändå med familjeföretag. Alltså, tänk att ta över något som ett helt... Ja, men en hel släkt har byggt upp det ihop liksom. Ja, fullt med pengar. Ja, men alltså, det är jävligt modigt tycker jag. Mm. Våga satsa så, eller så här... Ja. Vad sa han? Blir han sur? Vad tror du? Alltså, Rickard. Lyssna, jag är fan ledsen att det blev så här. Jag är det. Kan vi inte ringa och be om ursäkt då? Vad ska vi göra? Men vi ringer och säger att vi är ledsna liksom. Ja. Mm. Tror ni seriöst att de kommer köpa det? Förlåt, vi är ledsna. Ja, men det kan vara värt ett försök i alla fall. Ja, vad ska vi säga? Ja, men... Säg vad som helst, ljug ihop något. Alltså, säg att jag har Tourettes eller... Tourettes? Ja, men du vet. Det kommer ju aldrig funka. Om du gör det... så lovar jag att jag tar med den här jävla t-shirten. Jag byter t-shirt. Där har du den där t-shirten. Ja, jag byter. Om du ringer. Alltså, faktum är att vi är här för att göra ett avsnitt. Mm. Och hittills har vi filmat, vad har vi filmat? Du har filmat massa, men vi kan inte använda det. Vi måste ju göra något. Vi kan väl intervjua de där idioterna lika gärna som hittat två nya. Och du lovar att följa manus? Jag lovar. Och jag och kommer den här. Och tystenskap. Ja, jag gör det. Om du kan ta till det här nu så slutar jag. Det kommer inte hända. På riktigt. Inte en chans. Och du, fråga om dottern är singel också. Är det förresten? Det är roligare att göra själv. Nej, nu skiter vi där. Det är så här det blir med småstäder. Man kan inte gå någon jävla stans. Massa för helvete, vi åker nu. Ska du med eller? Gå ta med dig glassen, kom.